På Blixt Skogsentreprenad. Kör H8 till vardags. Kört rottning i många år. Och nu har vi testat denna någon vecka här. Och vi avslutade på den här mossen. Och 3,5 meter djup. Mestadels tall här ute. Den största delen. Och då har denna ju gått fantastiskt bra, måste jag säga. Det är inget problem alls med bärigheten. Vi behöver inte band att gjort. Sen har det varit lite att vänja om sig. Jag har inte kört logmax innan, men nu börjar det ju funka lite efter några veckor här med knappar och det. Så man tar sig förbi krökar. Så, nej, det är riktigt imponerande på det här blöta. Har det verkligen varit så. Jag har producerat mer i timmen med denna än jag hade gjort med min H8 om jag hade klarat det med H8. Och jag har inte gått igenom någon. Jag på ett ställe och det har brustit lite. Men man har aldrig behövt vara nervös. Bara varit att köra. Ståndsgående i 26 år har jag kört. Bottnade sedan 99. Men denna, för jag har provkört en 560 Malwa skördare en gång med. Men det var ju, den är ju en halv storlek mindre skulle jag säga, än denna. Så den är. Så det är riktigt intressant det här.
ha hur mycket som helst att göra, så jag hade hoppats på att få lite längre, men nu blev det så här. Och så jag fick köra H8:an på en annan mosskörning, men den är inte lika, det här är ju extremt liksom. Så där ska jag köra färdig, och det är Malva-skotning bakom den, och han ska skota här och han ska skota där, så han har att göra. Det är en Malva 560 som går bakom mig för det mesta då. Sen hugger jag ju även framför en större skota ibland. Det är lite hur de vill ha det.